Så, nu tänkte jag att vi ska börja på ett lite större projekt, så det kommer bli flera avsnitt. Jag tänkte att jag ska gå på och byta regeringar blinkers här. Och det är inte så lätt som man kan tro att bara skruva bort något, utan hela den här måste väck. Alltså, tailen, eller vad man säger, svansen. Hela den här. Och då får man börja med att ta av sadeln och man får liksom skruva inifrån för att lossa hela. Jag tänkte, det kan inte vara så svårt. Det sitter med ett par skruv här på insidan, men nej, det gör det inte. Mm. Så det är bara att dra igång. Lucky. Sadeln kanske vi ser. Där går man. Så fint så. Måste man ta bort hela den här först. Och då sitter den med fyra stycken insektsnycklar där. Så här ser det ut då. Kolla där. Oj. De här vill man absolut inte tappa bort. Nej, det blir de. Det är lite försiktigt så. Så. Så vi ser. Vill jag vara lite extra försiktig här, ser jag. Jävlar vad den satt. Hade gärna sluppit att skruva loss den här. Nu ska jag visa mitt problem här då. Jag har alltså skruvat loss den där ringa skruven där. Och den som sitter där. Och de andra två sista här är här under. Och då är den här i vägen. Det är bara att skruva den an. Mm.
Så, då har vi fått bort den här förutom vajern då som går till låset av sadeln. Kan vi ta bort den här? Oj. Den får jag inte glömma bort att den ska sitta där. Lägger den här så länge. Så. Det var något som inte jag visste när jag köpte den, att det är ett cigarettpluggtag här under sadeln som går på tändningen, så det är perfekt. Jag har kopplat in en laddare och så går sladden hela vägen fram till min telefon som sitter här. Det är kanon. Hur som haver, nu ska vi lossa på den och den. Nu hänger de bara kvar i kablarna här inne. Och de sitter här då. Tre stycken sockerbitkontakter. De får slingra ut här genom hålet. Så ska svansen vara av sen. Så där ja. Då var svansen av. Då ska vi se hur 17 vi kommer åt blinkersen här då. Men det får bli ett annat avsnitt. Jag tackar för mig. Ses imorgon.